saamieslaavaga ka Staaren. Paikallas saamie aikarvunam osedi tiietja saamie kullukas vuodu. Skoolo heetiem hakti vuoda vielä vuodiemin ai slaavaga vuodu. Kajaka ConIFA-tjiektjama ja sápmi velkoms kultúradu aluidie. Taajata, musiikka ja logo tallama piivi tjada. Ja purilhamdat konivrit tjiektjami manai. Fem ett. Skit också. Ja, vitta akta massin sápmi sia mange mus tjiektjami. Båda flagg. Vi märker att det är logo din skedde. I don't know. Disgusting game. No explanations. 5-1. That's enough. Will it be Här är Jonas kant. Jag har lagt sota sabb och leket just liggen vojadam. Samme bali är rampot starv. Jag är kulturadual och artistigt. How has it been in Östersund these days? This was your final game. Yeah, it has been nice. Would have been even nicer if you would won the games. But it's just a beautiful city and nice people. And good artists. Lovisa Neka. Maxino Matter. Det är inte svårt nog, Simon Kär. Jag vill ha dagvarsad dag i Lemaikiv mojedet. Jag hade livet såta sig tv igen, vad är något? Ja, det var en fantastisk upplevelse. Det var seriöst upplägg och artigt att vara på tv. Och... ja, det är inne för livet. Sina tvivl om det. Jens Andersson gettu dobbdo ollo manajt. Geitel hui såta satte akte. Och det dobbade lemmangen sáme och jokosen. Tycker det här är jättestort och superkul att någon som de känner är på samelandslaget och representerar oss sydsamer då. Och det är ju tillsammans med John som många här känner till, så det är skitkul, framförallt för de unga. Får man hem och spela lite fotboll med dem i Gehtjan och sådär, så det blir inspirerande. Jag tror vi har på sikt en god framtid. Det var Jakka och Dagat. Borde bo ett män och på att det är Aiki. Under plats nästa gång. Ja, visst. Så är det ju. ConIFA tjiektjamit vuojdin kontiad nissa. Straffa tjiektjijs till min finalen. Elan vann i nog tjasken. Okay. That's what we do.